I den här uppgiften så ska jag beräkna arean och omkretsen av den här idrottsplatsen. Och jag kan börja med omkretsen. Omkretsen här då, O. Då kan jag tänka mig att jag börjar i den här punkten här. Och så springer jag den här sträckan. Sen springer jag den här halva cirkeln. Och så springer jag den här sträckan. Och så springer jag den här halva cirkeln. Så för att få veta omkretsen på den här stadion så tar jag den längden som är 115 plus den längden som är 115 plus omkretsen på en cirkel som har diametern 54 meter. 54 meter. Och omkretsen på en cirkel, det är detsamma som diametern multiplicerat med pi. Så det blir 54 multiplicerat med pi. Och det här då, när jag beräknar det, blir det 339,65 meter. Och det här avrundar jag till tre värdesiffror, så får jag det till 400 meter. Arean då, det är ju på samma sätt. Jag kan dela upp det här i två stycken olika figurer. Här har jag en halv cirkel. Här har jag en halv cirkel. Så den och den tillsammans är ju detsamma som arean för en cirkel. Med radien som är halva diametern. Så hälften av 54, det är 27. Så den här radien är 27 meter. Så jag tecknar det då. Pi multiplicerat med 27 i kvadrat. Plus, sedan har jag arean för det här mellanområdet. Det här. Och det här är ju arean av en rektangel. Som har längden 115 och bredden 54. Så blir det 115 multiplicerat med 54. Och beräknar jag det här då så får jag det till 8500 kvadratmeter.